Tack så mycket, Ola. Ola Åsa kom fram till mig här lite grann. Vad spännande och vad intressant. Jag satt och funderade på när jag hörde dig, Ola, det här med att ha en släkting som har typ 2-diabetes. Mm. Är det i den närmsta familjen man pratar då, eller kan det vara längre bort? Risken är högre ju närmare det är, så att säga. Så okay. Det vi har tittat på, det är en bror eller en syster, eller en mamma eller en pappa, det vi kallar för första gradsläktingar. Ja. Då ökar risken med 3 gånger ungefär. Ja, just det. Och har du kusin så är det inte riktigt lika hög risk, såklart. För du delar inte lika mycket genetisk variation. Nej. Och det här du pratar om att individanpassa och att vi måste träna mer och hårdare. Mm. Hur ska jag tänka där om jag vet med mig att jag har någon i min familj som har typ 2-diabetes? Vad ska jag göra? Alltså, träna mer eller hårdare. Åsa pratar också om det här att vi ska träna smartare framförallt. Ja. Och träna mer och hårdare tror jag generellt, ja, det behöver vi göra. Men det viktigaste man ska tänka på som svar på din fråga är att man gör någonting. Mm. Och gärna lite blandat. Så man gör lite högintensiv träning, lite mer lågintensiv lång tid och lite styrketräning. Mm. Så man ska blanda. Det är det vi kan rekommendera idag. Det är ett bra recept. Du pratar också om genetikens påverkan. Kan jag på något sätt genom tester ta reda på om jag är i någon slags riskgrupp? Nej. Det går inte. Tyvärr kan man inte det. Kanske inte ska säga tyvärr där. Nej, det finns inga gentester egentligen som man kan göra för att säga att du är en uthållighetsidrottare eller du är en sprinter eller du har de här förutsättningarna för träning och du ska hålla på med sprintskidåkning eller du ska hålla på med basket eller något sånt. Det finns ingen sån test man kan göra. Nej. Från ett enkelt blodprov. Titta på genetisk variation. Synd, för det kanske skulle förklara en del varför man ibland tränar så mycket och inte riktigt når de resultat man skulle vilja. Ja. Fast möjligtvis är återhämtning är väldigt viktigt. Just det. Och där vill jag blanda in dig, Åsa, för du pratade om återhämtning. Ja, och det blir man också nyfiken på. Hur ska man hantera sin återhämtning på ett bra sätt? Ja, som sagt, återhämtning är ju inte bara då att gå hem och sätta sig i soffan, utan återhämtning kan ju faktiskt vara att man gör någonting annat, som du sa, Ola, att man, om nu man nu har tränat ett högintensivt pass, gått på ett hitpass till exempel, så kanske man nästa dag promenerar istället. Och hitpass kanske vi ska förklara, vad är det? Ja, det är ett högintensivt intervallpass, ja. Så att då riktigt utmanar man sig själv. Så att då nästa dag så gör man någonting annat. Men också att man är ärlig med sig själv och skattar känslan i kroppen. Om man fortfarande är väldigt trött efter det där hitpasset, då behöver man ju vila lite till så man inte går på för snabbt. Det här med träningsverk och så, är det någon parameter man ska lyssna på? Ja, det är det. För träningsverk är ju egentligen ett kvitto på att man har tagit i lite för mycket. För att då får man en försedad smärtrespons. Men det innebär för den delen inte att man ska vara helt still, utan man kan återigen ut och röra sig, promenera, göra någonting annat som inte är lika belastande då. Mm. Och sen får man inte glömma kosten. Och kan man inte hålla sig så kan man göra en annan typ av träning som inte är likadan. Så just det, kan passa på och variera sin träning. Just individanpassat och varierat. Mm. Ja. Tack så mycket, Åsa Thornberg, Ola Hansson. Tack. Ja.